Har du sett Malmö? Har du sett världen? Välkommen till världens fest! Jag har enorma förväntningar på världens fest. Det här är årets händelse i kyrksverige. Tänk att få komma från hela Sverige, från alla församlingar, pastorat och mötas på ett ställe. Flera tusen, det känns helt underbart. Och när man väl är i Malmö, rikets tredje största stad, vad ska man inte missa för någonting då? Det är faktiskt svårt att välja, men man ska absolut strosa runt Möllevångstorget, man ska strosa runt Lilla torg och Gustav Adolfs torg, se pluralismen och mångfalden och alla stolta visioner som manifesterar sig på olika sätt i denna underbara stad. I Malmö ska man absolut inte missa hela den internationella miljön. Det är ju en fantastisk internationell stad, Malmö egentligen. Och det ska man se här. Man ska gå runt och se på torgen, miljön överhuvudtaget. Vår nya fina västra hamn, kulturlivet. Ja, det finns jättemycket att se i Malmö. Vad betyder världens fest för dig? Det betyder just fest, och det är världens fest. Stor fest och fest för världen. Det är en fantastisk möjlighet att se det internationella arbete som bedrivs och också se det så att säga lokaliserat i Malmö.